inte redan vet det då, så har vi ett sådär release-party kväll då. Precis till vänster får mig så bakom dörrarna där. Så kan man köpa på en C4. Så det är en bra idé att göra om du känner för det. Annars är det bara kvar här och digga och lyssna. Yeah.